ljud på mig också. Där kom jag. Lite ljud i skällan. Välkomna hit. Katarina Rolfsdotter Jansson heter jag. Jag är husmoderator här i Öresundshuset. Jättespännande seminarium har vi framför oss. Vi ska tala om Naloxon. Och Naloxon är ju ett läkemedel som har funnits, men som nu har hittat ett nytt användningsområde. Naloxon kan ju rädda liv på narkotikamissbrukare. Men det är så att inget läkemedelsbolag har velat ta ansvar för att utveckla och fortsätta tillverka det här läkemedlet. Så nu har Region Skåne fått träda in och finansiera en unik studie, en unik satsning på det här läkemedlet. Är det rätt? Ska man göra på detta sättet? Är det bra? Detta ska vi prata om idag. Och vi kommer att ha röster från Köpenhamn där man har ett annat, lite annorlunda sätt att se på det hela. Och vi kommer att ha röster från forskare och även från läkemedelsbranschen. Så varmt välkomna hit. Jag kommer gärna att ta in lite frågor från publiken lite senare in i, på slutet av samtalet. Om vi har möjligheter tidsmässigt så gör vi det. Då skulle jag först vilja välkomna upp Henrik Thiessen. Du är chef för Köpenhamns hälsoteam för hemlösa, Köpenhamns kommun. Varmt välkommen fram, Henrik. Tack ska du ha. Och vi ska också bjuda fram Björn Jonsson, docent i socialt arbete i Malmö högskola. Välkommen fram, Björn. Så där gör vi. Ställ er här bredvid varandra så ska jag prata lite grann med er om den här viktiga frågan. I Danmark, hur förhåller ni er till Naloxon där? Vi har nu på femte, sjätte år ett projekt körande, kan man säga. Femte, sjätte året? Ja, hvor vi startade med ett lille bitte pilotprojekt i København i 2010. På foranledning faktisk af den danske brugerforening. Brugerforening af aktive stofbrugere. Og vi uddannede psykofem, holdt en lille pause og fik så funding til at lave gøre et større studie i fire kommuner. Hvilke kommuner jobber det? Hvilke kommuner er det? Det var København, Aarhus, Odense og Glostrup, som ligger i kanten af København. Det sluttede i sidste år. Vi leverede en rapport, og nu har vi fået ny funding til et lidt større projekt i tre år mere. Så vores politikere forholder sig lidt til det på den måde, at de giver ikke helt fri, men Vi kommer ligesom ikke videre på den her måde, at vores, vi ved godt, hvad der virker. Vi ved godt, hvordan det skal dispenseres, som det hedder. Men vi skal have det ud i hele landet, for de største problemer er faktisk uden for storbyerne. De fleste overdosis dødsfald per indbyggerantal sker i landområder. Det er ikke i København, så det er det. København har et stort antal, men vi har også mange indbyggere. Så og de indbyggere, som dør i København, dør i socialt udsatte områder, hvor vi ikke har fuldt udviklet vores naloxonprojekt endnu. Så du skulle sige, at det har været et lykkesamt projekt? Jeg synes, vi har gjort det som bedre, end vi blev forventet at gøre. Vi skulle uddanne 250 i det sidste kurs, sidste projekt. Vi har uddannet 750. Vi har vendt alt i alt 70-80 overdoser. Så vi har reddet livet på 70-80 personer? Ja. Mm. Det er ganske mange liv, får man jo faktisk stanna upp og tænke lidt på. Björn? Mm. Om man tittar på det här, det är väldigt annorlunda i Danmark och mot Skåne. Och Skåne i sin tur är annorlunda mot resten av Sverige. Vad tänker du om det? Ja, jag vet inte. Alltså, behöver vi någon mer information kring vad Naloxon är och hur det fungerar innan vi har den här diskussionen? Du kan ju ge oss lite grann för alltså, det här vi ska faktiskt ha filmklipp. Det är jag som har missat det. Vi skulle börja på en film. Det är mitt, my bad. Då tar vi filmklippet. Tack för att du spelade in mig där. Vi ska ha en film så att vi faktiskt får lite större förförståelse. Den kommer här. Och ni kan stå gott kvar för det finns rum till både människor och film. Jag heter Ulrika Heindorf och jag är moderat förtroendevald i Region Skåne. Jag sitter bland annat i hälso- och sjukvårdsnämnden och regionstyrelsen. Du har ju drivit frågan om finansieringen av Naloxon. Varför då? Ja, men Naloxon är en viktig fråga.
Det handlar om att kunna ge ett hjälpmedel. Jag tror att det ska vara lite längre. Vi väntar. Jag heter Maria Landgren. Jag jobbar som läkemedelschef i Region Skåne. Vad är Naloxon? Naloxon är ett läkemedel som häver effekten av morfin och andra starka opioider. Som vid en överdos så kan man häva överdosens effekt genom att ge Naloxon. Varför vill Region Skåne göra den här satsningen? Region Skåne hoppas genom den här satsningen att kunna minska dödligheten av överdoser i samhället. Genom att göra Naloxon i nässpray tillgängligt så hoppas man att färre personer ska dö av en överdos. Vilka fördelar eller risker ser du med den här satsningen? Fördelarna är jättestora eftersom Region Skåne gör det här på ett kontrollerat sätt i form av en klinisk läkemedelsprövning. De undersökningar som finns sedan tidigare, då har man sprutat Naloxon in i kroppen. Och det finns egentligen inte så mycket data som visar att genom att ge nässpray att man kan häva överdoserna. Och nu gör ju Region Skåne detta i form av en klinisk läkemedelsprövning. Så vi kommer ju få svar på om det är effektivt eller inte. Så egentligen så ser jag inga risker med det utan bara fördelar. Hur ser du på näringslivets roll i det här? Jag ser det som en utmaning. Hälso- och sjukvården har stort behov av att få fram ny kunskap. Vi använder många olika läkemedel, vi använder många olika metoder. Och ibland så behöver vi forska på det som redan finns. Och det blir ju en utmaning eftersom patentet ofta har gått och incitamenten för näringslivet blir ju då mindre eftersom inte det finns, investeringen kommer inte att betala sig. Samtidigt så är behovet jättestort i hälso- och sjukvården att skaffa fram den här kunskapen och den är ju ytterst till nytta för patienterna. Så att jag tycker det är en jätteviktig fråga som vi verkligen måste diskutera vidare. Hur ser framtiden ut? Framtiden ser ut så, tror jag, att vi måste hitta ytor, samarbetsytor där staten, landstingen, näringslivet tillsammans sätter sig och funderar på hur kan vi utveckla och få fram kunskapen med tillräckliga incitament för alla parter att vilja vara med. För behovet av att få fram ny kunskap på befintliga läkemedel och befintliga metoder är jättestort. Och det är stora satsningar som krävs och därför måste vi sitta ner tillsammans och diskutera det. Så Björn, nu fick vi det i rätt ordning. Bra. Dina reflektioner nu på skillnaderna mellan region, eller vår region, ja. Skånska regionen Sverige och den danska sättet att arbeta. Alltså det man kan säga om det här med Naloxon är ju ett exempel på vad som brukar kallas för harm reduction, skadebegränsande åtgärder. Och det är kontroversiellt globalt sett. Det är inte så att det här bara är att skadebegränsning är kontroversiellt i Sverige, utan egentligen är det så att västvärlden utgör undantaget och resten av världen så är det här väldigt kontroversiella åtgärder. Och vad det handlar om är alltså att man riktar åtgärder mot personer som är i aktivt missbruk för att de ska kunna värna sin hälsa bättre, få en bättre livssituation ekonomiskt, socialt, medicinskt. Och det som är kontroversiellt med det där är ju naturligtvis att ur ett svenskt perspektiv och i de flesta länder så är inställningen att man ska inte använda narkotika, man ska sluta med det. Och ska man då upprätthålla bruket eller missbruket genom olika åtgärder? Det som de flesta känner till är väl sånt som sprutbytesprogram till exempel. Eller substitutionsbehandling med metadon och buprenorfin som ofta diskuteras här i Visby under Almedalsveckan. Och där finns det också skillnader internationellt och även nationellt i absolut. Sverige. Och det man kan säga är att och när jag får den här frågan så brukar jag säga egentligen att det är ju inte Danmark som har den avvikande narkotikapolitiken ur ett västeuropeiskt perspektiv, utan det är Sverige. Det är vi som är avvikarna. Och Skåne är ju det mest progressiva länet ur ett svenskt perspektiv. Här har vi en inställning främst beroende på att politiker engagerat sig i de här frågorna och drivit fram förändringar som mer påminner om den generella västeuropeiska inställningen. Men om man ser på USA till exempel så har ju sprutbytesprogram och substitutionsbehandling varit väldigt kontroversiella åtgärder. Jag vet inte om jag ska säga någonting om
bakgrunden till den svenska inställningen. Men gärna. Den egentligen kommer det sig redan på 60-talet när narkotikafrågan började bli en social, ett samhällsproblem i den meningen att det började uppmärksammas. Och då la man huvudansvaret för vårdinsatser på sociala myndigheter. Och det här har inneburit att den medicinska sidan har haft en väldigt begränsad roll i Sverige, utan här har det sett som ett socialt problem och som ett rättsligt problem. Och den rättsliga polisiära aspekterna har fått ökad tyngd från början, slutet på 70-talet ungefär. Och det är egentligen först under 2000-talet som läkarna och den medicinska delen har gjort comeback på detta området. Och man har börjat bygga ut substitutionsbehandling, man har börjat bygga ut sprutbytesprogram. Och det är ju det perspektivet man kan se då, att naloxon också nu kommer. För när sådana här skadebegränsande insatser har utvecklats så har det varit framdrivet av det medicinska perspektivet. Vi ska nu få ta del av ett annat filmklipp. Vi ska titta på Mikael Johansson, ordförande i Skånes brukarförening, och höra vad han har för tankar kring naloxon. Mitt namn är Mikael Johansson. Jag är ordförande för Skånes brukarförening. Hur ser ni på den här typen av läkemedel som naloxon? Jo, naloxon är en viktig insats och vi hoppas att det kommer igång så fort som möjligt. Det är ett ofarligt läkemedel som räddar liv. Kan du berätta lite grann om vilka erfarenheter du har av naloxon? Mina personliga erfarenheter är att jag har haft tidigare opiatberoende och jag har varit med vid ett tiotal tillfällen där personer har fått överdoser. Och det är ingen rolig sak att se sina kamrater ligga askgrå i ansiktet och livet sakta rinner ut och den paniken som uppstår på platsen. Med en enkel dusch i näsan med naloxon så kan man återväcka dem och de klarar livet. Är naloxon ett välkänt begrepp inom de kretsar där man har problem med narkotika? Naloxon är mycket välkänt och det gick ju tidigare under barnnamnet Narcanti och det är ju många som känner till det. Det har varit använt inom akutvården och sjukvården i 30 år, men det är enbart den gruppen som har haft det. Vi vill att det kommer ut bredare till våra kamrater och anhöriga. Vad ser du för fördelar eller risker med en nässpray? Jag kan faktiskt inte se några ordentliga risker så, utan vi ser det bara som en fördel. Läkemedlet är ofarligt, det är inte beroendeframkallande, det är inte narkotikaklassat och det har bara som syfte att rädda liv. Alltså. Och det är det man gör genom en enkel dusch i näsan. Vad tycker du om att Region Skåne nu gör den här satsningen? Jag är ju glad att jag bor här nere i Skåne, för Region Skåne har alltid varit väldigt framåt och visat framfötterna inom detta område. Alltså, man kom först med sprutbytet och sen kom man med det fria vårdvalet som har betytt jättemycket. Och nu kommer naloxonet. Så vi är ju positiva till det, men vi vill gärna att det går lite snabbare. Henrik, när du hör Mikael prata om sin erfarenhet och sina tankar, hur reflekterar du då? Det var den samma reaktion vi hade från den danske förening, att man hade behov för det här, fördi man såg den ene efter den andra av sina kamrater dö eller ha svåra överdosistillfällen. Och något vi måske glömmer när vi snackar om redde liv, det är att mellan 50 och 100 överdoser är där per dödsfall. Og det vil sige, at alene i Danmark har vi 9-10.000 overdosis tilfælde, som giver syremangel, som giver hjerneskader, organskader, og som fører over lang sigt til, at vi har mennesker, som bliver dårligt fungerende, og som samfundsøkonomisk, sundhedsøkonomisk også er en enorm belastning ud over de menneskelige lidelser. Så
Jag förstår hans behov för att det kommer hurtigt, också som nasespray. Det är viktigt att vi talar nasespray här. Vi har ett produkt som är utvecklat till injektion i Storbritannien. Men amerikanerna har 20 års erfaring med att bruka nasespray, ända med en för tunn och en med för stort volymen, och alligevel virkar det. Och lige om lite så har vi den riktiga nasespray. Den är godkänd i USA, den är för stark, men de nästa är jag rätt säker på står på spring för att leverera en fullständigt färdig producerad nasespray till oss. Så det är ganska snart förestående. Ja. Björn, finns det några risker med att använda naloxon på detta sättet som man gör i Danmark? Jag stod just och tänkte på det. För när den här typen av insatser aktualiseras i Sverige så brukar den ryggmärgsreflexen vara att fundera över vad kan nu detta ha för nackdelar, inte vad det kan ha för fördelar. Och jag intervjuade ett par av de ledande tjänstemännen i regeringskansliet för några år sedan. Och frågade då om den här frågan och hur de såg på naloxon, och då sa de att ja, det finns ju förstås risken att personer som injicerar kan ta förekomsten av naloxon i de här miljöerna som en intäkt för att man kan injicera på ett mer ovarsamt sätt, alltså att man kan ta större risker när man vet att det finns ett verksamt motgift. Men alltså det har ju gjorts en hel del forskning framförallt kring injicerbart naloxon, och man har inte sett att de här riskerna skulle vara en realitet, utan det är liksom spekulationer. Däremot har man ju sett att man kan rädda liv med preparatet. Samhällsekonomiska konsekvenser, du var inne på det Henrik, att det handlar inte bara om att man räddar liv, eller det finns också en många människor som blir väldigt, väldigt skadade för långa konvalescensperioder. Finns det några beräkningar på vad det skulle kunna innebära? Inte som jag känner till när det gäller just nasalt naloxon. Mm. Men däremot så delar jag ju Henriks uppfattning att det är inte bara dödsfall man kan förebygga, utan man kan ju förebygga många andra skador av överdoser som leder till väldigt höga sjukvårdskostnader. Den här gruppen personer som detta riktar sig till, alltså personer som injicerar heroin och andra opioider, är ju en oerhört sjukvårdskrävande grupp. De konsumerar enormt mycket sjukvård, besöker akutmottagningar och olika specialistmottagningar. Stämmer det att det finns mindre risker vid användning av spray vid avtändning än injektion? Ja, vad har du för uppfattning om det, Henrik? Ja, vår erfaring är att uppvågningen den sker inom för ett par minuter. Och den är mer blid, den är mer långsam. Med sprayet. Så vi får inte de här konflikter som vi har hört om tidigare, hvor man har fått en meget stor dosis injicerad intravenöst. Så vi får, och jag har brukt den 2 gånger, och det var en behaglig uppvågning för personen, och vi fick hin med den sista med ambulans efterföljande. Men där var ingen konflikter, och vi har på alle 70 overdosis tilfælde ikke hørt at der var problemer. En har bedt om at få mere, fordi at han følte at han var ved at forsvinde væk igen. Så kan det finnas en risk för de som administrerar det här. Hvis vi bruger nasesprayen så har vi ingen risk. Nej. Hvis vi bruger injektion mener jag vi har en risk för nåleskador. Hvis vi bruger de gamla ampuller, hvor vi knäcker glasampuller, så skär man sig och det är viktigt att vi får en nasespray och ingen kanylhantering. Mm. Det man känner till från akutsjukvården är ju att när man väcker personer så då en överdos, det innebär ju att personen har tagit en väldigt hög dos och mår oftast väldigt bra i det här ruset som man har. Även om man håller på att dö så känns det skönt. Och när man då blir väckt av detta, ur detta med injicerbart Nacanti, så blir man omedelbart abstinent och ofta agiterad, upprörd, arg. Och den aggressiviteten kan då drabba den personen som administrerar injektionen såklart. Ja. Så det finns en säkerhet. Och det är ett skäl till varför polisen ofta följer med ambulansen ut till överdossituationer. Att det finns risk för aggressivitet. Och den risken tog det då vara mindre med nässprayet. Skulle gärna pratat längre med er här uppe, men nu måste vi faktiskt ta och gå vidare i programmet. Stort tack för att ni kom. Tack så mycket. Tack.
Nu ska vi titta på ett litet filmklipp till. Det är många som vi hade önskat kunde vara här, men de är med oss på detta sättet istället. Ulrika Heindorf, hälso- och sjukvårdsnämnden Region Skåne, ger sin bild av frågan här. Jag heter Ulrika Heindorf och jag är moderat förtroendevald i Region Skåne. Jag sitter bland annat i hälso- och sjukvårdsnämnden och regionstyrelsen. Du har ju drivit frågan om finansieringen av Naloxon. Varför då? Ja, men Naloxon är en viktig fråga. Det handlar om att kunna ge ett hjälpmedel till de personer som missbrukar. Så händer det någonting, till exempel en överdos, så ska Naloxon kunna vara ett hjälpmedel. Man kan säga att det är en hjärtstartare för personer med missbruk. Är det självklart att Region Skåne ska bekosta det här? Det är en svår fråga vad det gäller finansieringen och om Region Skåne ska bekosta till exempel Naloxon. Det är ju så att inom vissa områden där det till exempel är få patienter som det faktiskt är vid Naloxon, då kan det behövas att landstingen eller regionen stöttar i och hjälper till med utveckling, hjälper till med forskning. Och Naloxon är ett sådant område där vi ser ett behov från Region Skåne att hjälpa till. Vi ska gå i bräschen, vi ska gå före. Hur ser du generellt på att satsa offentliga medel på framtagandet av läkemedel? Ja, när det gäller framtagandet av läkemedel så tror jag i normalfallet att man ska överlåta det till läkemedelsindustrin. Men sen så finns det undantag och Naloxon är ett sådant undantag. Jag tror att det är viktigt att vi som regional aktör hjälper till och driver på de här frågorna. För det har inte gjorts i tillräcklig utsträckning innan. Så jag är glad och jag är stolt att vi är med och tar fram Naloxon i Region Skåne som ett utvecklingsprojekt och som ett forskningsprojekt. Hur ser du på framtiden av de här frågorna? Vad det gäller missbruksfrågorna i Region Skåne så har ju vi en tradition av att vi ofta ligger före de andra landstingen och regionerna i Sverige. Det gäller ju bland annat sprututbyte och LARO-mottagningar där vi har vårdval. Och nu blir ju Naloxon nästa steg och det tycker jag är jättespännande. Det är svårt att sia om framtiden, men man kan ju tänka sig en utveckling av de områdena som finns idag. Till exempel LARO-vårdvalet tror jag är ett område där vi behöver en utveckling där man mäter mer på kvalitet och det som faktiskt är till gagn för patienten än vad man gör idag. Där finns det verkligen utvecklingspotential. Varför är just Naloxon så viktigt? Naloxon är viktigt för att det kan rädda liv. Dödligheten bland opiatmissbrukare i Sverige ligger högre än många andra delar av Europa. Och här kommer Naloxon in. Det kan minska sjukligheten och det kan rädda flera liv. Välkommen upp Anders Åkesson, regionråd, hälso- och sjukvårdsnämnden. Tack så mycket, Katarina. Välkommen Anders. Tack. Varför görs den här satsningen? Ja, jag tycker både att Henrik Thiessen och Björn och även Ulrika klart redogör för det. Narkotikadödligheten i Sverige är väldigt stor. Det uppmärksammas också från departementet tydligt och vi behöver göra tydliga insatser för att minska den. Och då är Naloxon ett sätt att göra det. Och jag tror att även om Björn är inne på den här diskussionen kring harm reduction och sånt så kan man ju säga som så här handlar det om att rädda liv. Man skulle aldrig ställa frågan om det handlar om andra patientgrupper att man inte skulle tillhandahålla läkemedel som kan rädda liv. I mitt perspektiv så ser jag ett längre förlopp att den här typen av läkemedel ska kunna liksom finnas på mycket tillgängligt på ett annat sätt. Precis som hjärtstartare och så finns. Så är det dit vi ska nå. Vi måste avdramatisera diskussionen kring missbruksvården generellt. Den har en allt för diskussion kring repressivitet och det här är att gå före. Mm. Vem har i dagsläget tillgång till Naloxon? Ja, i dagsläget är det ju vården som har tillgång till det. Mm. Och det är de som får det när man kommer in på sjukhuset eller på en annan akutmottagning och får hjälpen då. Ser du nästa steg, vem som kan bli nästa led? Ja, jag hoppas ju nu att vi får ju en resonemang här och vi har gått in till Läkemedelsverket med att få pröva detta enligt en klinisk prövning som får i Region Skånes del handla om på fyraårsperioden och någonstans ungefär 20-25 miljoner någonstans. Va? Och det gör vi ju då för att minska narkotikadödligheten i Skåne. Och precis som Björn och Henrik är inne på så handlar det inte antal dödsfall bara utan det handlar faktiskt om de komplikationer och de förutsättningar som handlar om att folk drabbas av
syrebrist och liknande och hamna i svåra kliniska lägen sen som kräver stort mått av behov. Och vi behöver, och nu kommer Anders Blanke upp här sen, vi behöver större mängd av samtal mellan det offentliga och läkemedelsindustrin och Swedish Medtech generellt för att klara de utmaningarna framåt. Här kan jag dock tycka i detta fallet att den här frågan har ju inte läkemedelsindustrin adresserat direkt. Kanske det är så att denna patientgruppen är något för liten och har för lite pengar att tjäna helt enkelt. Och det är klart att jag tror ju delvis att delar ju Ulrikas uppfattning att vi måste hjälpas åt. Men ibland fall tror jag också att industrin måste kanske gunga och karuseller på något sätt tjäna i det loppet att man drar ut och vissa gånger tjänar man pengar och vissa gånger så måste man göra saker och ting ändå. Vi ska strax få höra vad Anders tycker om det uttalandet. Jag tänker polisen är intresserad, eller hur? Ja. Kommer polisen att vara med i den här studien eller är det brukare? Inte i nuläget så kommer inte polisen att vara med. Vi har ju alltså bara diskussionen kring det här att låta för tillgängligt till naloxon i form av en nasal spray. Klart att det finns juridiska diskussioner i det här också och därför vill vi göra en klinisk studie för att upprätthålla den vetenskapliga höjden men också säkerställa att faktiskt detta på sikt kommer in i Sverige. Och då tror jag att det är viktigt att göra det på ett bra sätt från början så att vi inte senare mer blir ett hinder, att Region Skåne inte blir ett hinder i att andra landsting eller att man från departementet vågar ta steget och införa naloxon. Gör vi nu fel istället från början så är risken att vi tar längre tid innan vi får in det i den faktiska vardagen. Och det tycker jag, med tanke på den process som hittills har varit och den långsamhet som har varit så tror jag ändå att det är bättre att vi är det faktiskt. Så konkret, vad kommer hända nu? Ja, nu är det så att nu ligger förfrågan in till Läkemedelsverket för att göra en klinisk prövning och vi har goda, jag måste ju tro att jag är optimistisk att de svarar ja i detta här någonstans. Vi har ju kringgärdat detta av många regelverk och totalt så ska det totalt sett 1600 inkluderas i det här. Och med de fakta som finns från Köpenhamn så kommer det här ju rädda många skåningars liv. Liv som också kan komma in i arbete, utbildning och kan bidra till att vara bra föräldrar och vårdnadshavare. Det perspektivet måste sägas i detta sammanhanget att de personerna som är narkomaner, de är också goda samhällsmedborgare. Ibland så upplever man det som att de är mindre värda, men det är de inte. Detta är en sjukdom som vi ska hjälpa med dem i landstingen. Detta är inte narkotikapolitik i den befattningen att vi ska vara repressivitet, utan det handlar om missbruksvård och det är landstingens perspektiv. Så när kommer vi, om det går igenom? Ja, då hoppas jag att vi kan ha det på plats åtminstone sent detta året. Som det är nu så, jag har ju varit ute och sagt tidigare att vi skulle ha detta på plats redan här under detta året, under våren. Sen har processen tagit tid och liknande. Det jag vill ändå, det som är tydligt här, och det är därför jag är glad att Ulrika är så tydlig också, den starka politiska enighet som finns i det här är att man är värd lika mycket. Den är så viktig och att vi också från Skåne faktiskt har påverkat missbruksvården tror jag generellt i hela landet genom sprututbytet och genom etablerandet av vårdvalet som Ulrika är inne på. Jag tror det gör nytta. Tack så mycket Anders. Så mycket. Stanna kvar, kom lite närmare mig här. Nu ska vi bjuda upp Anders Blank. Och Anders Blank är alltså vd i LIF. Välkommen Anders. Hej, tack. Två Anders på scen. Ja, absolut. Vi ska titta lite grann på det vi kallar för trippelhelixperspektiv. Vi ska lämna analysen av regionens arbete och kolla lite grann vad branschen säger kring det här. Samhällskontra aktieägaransvar, den är inte helt lätt, den frågan, eller hur? När man driver en vinstdrivande verksamhet. Mm. Men hur tänker du kring naloxon och läkemedelsbranschen? Om jag bara, för att kunna svara på den frågan, tror jag man måste kommentera det regulatoriska systemet. För det är det som gör att man måste, eller man vill göra kliniska prövningar, man vill göra rätt. Mm. Vad är det för någonting? För det är extremt komplext. Så att man måste säga några ord för att förstå varför det här blir knepigt. För de här frågorna är otroligt viktiga att försöka få en lösning på. Det regulatoriska systemet, det byggdes upp från 60-talet och framåt. Och bakgrunden var neurosedynkatastrofen. Man kom fram till att vi måste ha en annan modell för att pröva ut nya behandlingar. Framförallt baserat på säkerhet. Man började i säkerhetsaspekten. Så att idag har man då byggt på, extremt komplext. Jag vill säga det först. Så syftet är liksom gott. Syftet är säkerheten för patienterna. Och det man också ska komma ihåg att det här regulatoriska systemet, det bygger på att det är företag som har ansvar.
Och det är ju lite speciellt om man tänker efter, eftersom ju stor del av vården är ju offentligt finansierad och sker i offentlig regi. Men från början är det uppbyggt ett företag som utvecklar läkemedel och står för kostnaderna och har hela ansvaret. Och det måste man också komma ihåg, därför får vi de här problemen. Men det betyder också att systemet har utvecklats sedan 60-talet och framåt. Då fanns det ett otroligt stort behov av nya behandlingar. Och de nya behandlingar som forskades fram, de gjorde att man tog jättestora medicinska steg. Så systemet är fokuserat på att hitta de här nya läkemedlen som ska förbättras vården jättemycket, har väldigt stor effekt. Och det betyder att hela regulatoriska systemet är fokuserat på nya läkemedel. Alltså inte den situation vi har. Så det redan gamla. Men då ska man komma ihåg, och det betyder att det här företaget som tar fram de här, det är inte samma företag som forskar och utvecklar fram de här läkemedlen som de som säljer dem när de är gamla och patenter har gått ut. Det är två helt olika sektorer. Det är till och med så att jag står här som representant för LIF då, som är de forskande läkemedelsföretagen. Det finns en annan gruppering som heter FGL som då tar de generiska läkemedlen, alltså de legala kopiorna kommer när patenten går ut. Där konkurrerar man bara med pris. De har inga forskningsavdelningar, de gör ingen egen dokumentation. Det är inte deras uppgift. Så fort patentet går ut och man får den här konkurrenssituationen som alla vill ha för att ge lägre priser, det betyder också att själva ansvaret för den här substansen, för det är en substans som är grunden, det blir någon slags allmän egendom. Så, den part som man här skulle behöva ha för att verkligen diskutera, det är ju de som håller på med forskning och utveckling av den här produkten. Som gjorde det för x antal tiotals år sedan. Och de håller inte på med den här produkten längre. Så det saknas verkligen en länk. För att de som, tittar man i FAS då, där de flesta läkemedel finns med, så finns det 13 500 läkemedel. Det finns 1400 olika företag. Det är liksom en nästan omöjlig situation att börja diskutera vem som tar ansvar för det. Så det finns ju, om man får säga, ett marknadsmisslyckande på så sätt att vi vill ha forskning och utveckling. Men när produkterna blir gamla så finns det liksom inget intresse att ta hand om och vidareutveckla dem. Och då sitter man i den här situationen som ni nu gör, när ni får ta initiativ till det här själv. Men om man bara tillbaka till den här distinktionen mellan samhälls- kontra aktieägaransvar. Hur ser du möjligheter för läkemedelsbolag att faktiskt kliva in och kanske göra en liten annorlunda manöver här? Absolut. Och den diskussionen finns ju på väldigt många olika områden. Vi har precis samma diskussion egentligen idag kring antibiotika. Vi har det kring vacciner. Vi har det kring tredje världens sjukdomar. Så det är absolut så att eftersom det är internationella företag som forskar så har man olika strategier i olika länder. Det finns absolut ett intresse att ta ett samhällsansvar. Och det här tycker jag tycker att det här är ett misslyckande. Att vi sitter här. Absolut. Men jag tror att det är, man måste fortfarande komma ihåg att Vem är det ni ska prata med? Vem i så att säga, bland läkemedelsbranschen ska ni prata med? Är det mig? Jag sitter på en branschförening. Jag har ingen forskningsanläggning. Vad säger Anders? Nej, men jag tror det är bra att Anders är så tydlig med att säga att de har ett samhällsansvar inom läkemedelsindustrin. Jag märker ju det också tydligt när jag träffar era bolag som är anslutna till LIF och liknande. Att det finns idag tydligt engagemang på att faktiskt vara en del av samhället och vara med en del av utvecklingen och vara en del av att skapa bättre förutsättningar för vården på flera många sätt. Och inte minst handlar det om att adressera de stora problem som idag finns med nya hjärnor, nya läkemedel men också nya sätt att arbeta. Men då är det viktigt om man tänker på samhällsansvar och samhällskontrakt själv från industrin och sånt, så kan det ju handla naturligtvis om att också bidra till forskning som inte handlar om det egna produkten. Man kan ju tänka sig att man helt enkelt skulle varit med och hjälpt till i den studie som vi nu gör kring detta här på ett annorlunda sätt. Hur ser du på det? Ja. Och det ansvaret kan ju naturligtvis man från läkemedelsindustrin själv förening också adressera ut till sina bolag och fråga om man kunde skulle vara intresserad av det. För det jag tror att ska vi nå fram i de utmaningar som finns den vården i stort som inte handlar om naloxon så kräver det mycket mer av samarbete och förståelse för varandras uppgifter. Men då krävs det också att man är med i alla dess led och inte bara med när det är roligt. För då är det liksom inte kul längre för att även om ni har era aktieägare att fundera på så har vi det stora samhällskontrakt. Och jag återigen så säger jag att jag ser en stor skillnad idag. Under de 10 år som jag har varit verksam så möter jag helt andra företrädare idag från läkemedelsindustrin än för 10 år sedan. Det låter hoppingivande. Skulle ni kunna vara med i den här processen, i den här studien? Eller någon av era bolag som är med i föreningen? Nu vet jag, även om inte jag får ju inte stå här och prata med enskilda medlemmar, men jag vet att ett av våra företag håller på att forska på detta. Anders, och håller på med detta, men jag tror att de ligger efter tidsmässigt. Och så att de har nog
tagit det initiativet själva för de har sett ett problem. Men det beror ju inte på dialogen med Skåne. Nej. Alltså, så att, så det är väl det här någonstans. Det låter som att de behöver kopplas ihop. Ja, det skulle man nog kunna säga. Och här måste man nog fundera över forum. Vi har, som bransch betraktas, så ska man komma ihåg att läkemedelsbranschen är lite grann som Sveriges kommuner och landsting. Man är ju en intresseförening av oberoende aktörer. Alltså jag har 85 medlemmar som alla egentligen är konkurrenter. Så det man kan enas om är ju sånt som är bra för alla och som är bra för omgivande samhället. Det är det vi ska jobba ihop. Jag tycker absolut man ska ha en diskussion om hur man kan få mer forskning, bättre forskning, mer utveckling kanske framförallt inom de eftersatta områdena. För de eftersatta områdena finns inte bara i tredje världen, de finns även här. Så det tycker jag är en jätteintressant diskussion. Men det här är lite, alltså jag tycker att det här är lite av ett misslyckande att Skåne måste göra detta själv. Det borde det tror jag vi är överens om. Jag tänker bara återigen, om det är så att en av era medlemmar i ett företag är inne på detta området och redan börjar beforska det, varför är det inte så att Region Skåne och de vet om varandra? Eller är det så att vet ni om att det är ett bolag som är på gång Anders, som forskar? Ja, det kan ju inte vara obekant att Region Skåne har kring naloxon, för jag menar det har ju vi har ett seminarium här idag och det har ju förberetts under lång tid och dessutom har vi ju tagit ett antal beslut i fullmäktige kring det här i politisk enighet och dessutom så har det då varit ganska tydligt i både sydskånsk media, men även i nationell media där jag har uttalat mig ett antal gånger plus några andra företrädare. Så att det behöver man ju inte mer än googla. Liksom. Nej, men det låter som att... Nej, jag fick veta detta idag så att för att jag frågade. Ja. Du fick veta att det var ett bolag som var inne på detta spåret, fick du veta idag. Men jag skulle säga, för att komma tillbaka till Anders, att vi jobbar ju som branschförening mycket med dialog och vi har en fantastiskt bra dialog nere i Region Skåne. Som vi har utvecklat jag är hemskt tacksam för måste säga. Och det är nog den bästa vi har någonstans. I Sverige. De är ovanligt bra företrädare i Skåne. Kompetenta och, ja, de är och trevliga. Ja, de är vackra. Men det som saknas, och det är den här tvåvägskommunikationen, för ofta så pratar vi om, vi har väldigt många gemensamma intressen som vi pratar om, och vi pratar till exempel om det här, allting ska ju vara på engelska nu för tiden, men horizon scanning pratar vi mycket om. Och det handlar ju om att företagen bjuds in av regionen, till exempel i Skåne, för att berätta om vad man har. Vad är det som kommer? Men vi gör aldrig tvärtom. Nej. Vi har aldrig att företagen bjuder in vården och säger vad är det ni skulle vilja att vi håller på med? Men det är väl en utmärkt förslag. Så någonstans i det här, för det är faktiskt så att många av de här behov, för det finns ett otroligt stort behov ute i vården av att dokumentera varianter. Det kan vara vad som helst. Vi behöver en annan styrka på den här medicinen. Vi behöver en ny beredningsform som det egentligen är här. Massa saker. Och det är inte, bara så att man förstår, för forskande företag som jag presenterar, så är ju inte det självklart att den frågan kommer till dem. För den kommer inte från dem internt, för de vet inte att behovet återstår. Men det är för de är fokuserade på det nya. Då tänker jag så här, Anders. Region Skåne har ju utvecklat en innovationsupphandlingsprincip. Vi arbetar med den frågan. Vi har ju startat den resan, kan jag säga. Vi har ju fortfarande kvar att göra. Mm. Men det leds på ett bra sätt, men vi har fortfarande... Vi springer inte nu, men vi går i varje fall. För ni har ju innovationsupphandlat en produkt i vården som är det här bio-företaget för klädet. Ja. Skulle det vara möjligt att bjuda in på detta sättet som Anders Jag tror att det är en nödvändig utveckling. Och det var det jag sa också. Att jag tror att vi har ett antal utmaningar generellt. Och det handlar om väldigt många områden där jag tror att vi inte har svaren, utan om svaren finns någon annanstans. Och jag tror att man skulle ställt frågan till marknaden i form av läkemedelsindustrin, medtechindustrin eller om det var logistikindustrin. Och sen skulle man därefter haft ett samtal kring det och sen kunde man eventuellt gjort en upphandling och sen hade ju bästa företag fått vunnit någonstans. Men den dialogen där måste bli mycket mer konkret. Och i det läget tror jag också att diskussionen med akademin måste bli mycket tydligare att få det samtalet till. Och där kan man ju tänka sig att industrin i någon omfattning, läkemedelsindustrin eller andra, kunde också varit med och finansierat kanske större delar av forskningen, oberoende forskning. Det är väldigt viktigt i så fall att man är tydlig att man inte på högskolorna eller universiteten bör köpa det. Men det är klart att om man tittar på det tvärsektoriella diskussionen, om man tar det här läkemedlet igen, så det är klart att oavsett om nu industrin skulle vara med just i den kliniska studierna, så kan man säga att de här personerna behöver ju hjälp och stöd i socialtjänster på något sätt och vis, oavsett det. Och där kan man ju säga att där är det ju inte det att jag säger att
att vi har stuprör i det kommunala och landstingskommunala perspektivet, så kan man ibland uppleva att även företagare är, att det inte alltid ser till att det tvärsektoriella samarbetet däremellan är så starkt. Men låt oss säga att ni är ganska eniga om att ni borde ha bättre dialog. Jag skulle gärna vilja bjuda upp Björn Jonsson igen. Innan vi pratar om forskning och akademi så behöver vi ha dina kloka synpunkter. Det som Anders precis uttryckte, hur ser du på de här möjligheterna? Alltså jag, ska säga, det kommer. Ja. Jag kan tycka att den här diskussionen är egentligen lite märklig, för jag är inte läkemedelsforskare, jag är samhällsvetare i grunden. Och vi har att göra här med ett läkemedel som används i nasal form i andra länder, som är väl beprövat inom sjukvården när det gäller akutmedicin. Så vi vet liksom vad det har för, eller rätt sagt att det inte har speciellt allvarliga biverkningar. Det är ett läkemedel som fungerar väl beprövat. Vad det handlar om här är ju att använda det delvis på ett annat sätt. Och som jag förstår det hela, så att Region Skåne överhuvudtaget vill införa det här i form av en försöksverksamhet med forskning är ett sätt att runda den reglering som finns i Sverige och som hindrar regionen från att införa det direkt utan att behöva forska om det. Stämmer? Ja, det är korrekt. Och då är tillbaka till den andra frågan som egentligen var den som är kanske en, det är två frågor här i det här samtalet. Och det är ju den diskussionen som att vi idag har en missbruksvård som på något sätt grundar sig i att fortfarande en viss mått av repression även i vården. Och då är jag ju tillbaka till det, och då försöker vi, precis som vi gjorde kring sprututbytet faktiskt för många, många år sedan, gå före, och det inte ens fanns en lagstiftning på det här området där vi kringgick den. Och då, här försöker vi då inte vara, vi försöker få oss lagen någonstans i detta fallet. Det gjorde vi inte i sprututbytet när det infördes. Men här försöker vi då få oss lagen, och genom att också reglera oss runt det. Och just utifrån perspektivet, det som Henrik är inne på tidigare, folk dör. Dör på gator och torg, överdoser i kvartar. Det är inte rimligt. Och det måste sägas flera gånger, och det tror jag är viktigt att komma ihåg. Det hade inte vägrats den här typen av läkemedel på det sättet och administreringen om inte det just handlat om denna gruppen. Och det tror jag är viktigt att komma ihåg. Jag skulle gärna vilja för Anders först och sen Björn. Jag skulle bara precis vilja få en kommentar från publiken också, för att jag tror att det är så att vi sitter engagerade lyssnare här som gärna kanske skulle vilja spela in någon kommentar. Om vi har en handmikrofon till hans, här har vi det. Du går med den, Claes. Bara upp med en hand om ni vill komma med kommentar. Vi har här i mitten en kvinna i svart med fläta. Och sen kommer vi tillbaka till Anders Blank och sen till Björn. Hej. Säg gärna var du kommer ifrån och vad du heter. Jag ska se om jag... Ja, nej. Hej, jag heter Kat Haltor. Jag är organisationsanalytiker och forskare inom hälso- och sjukvården. Jag undrar, alltså, jag är även disputerad i medicin. Min erfarenhet är att det blir ett slags misstänkliggörande så fort läkemedelsindustrin och akademin på något sätt samarbetar. Jag forskade tidigare på vacciner, och då var det väldigt sådär, ja okej, så att all problematik inom forskning handlade om att man var köpt. Som jag upplever är ett problem. Jag känner också, eftersom nu forskar jag inte inom medicin längre på det sättet utan på mjukare saker, och då är det enklare att få forskningsbidrag och finansiering för forskning fastän effekterna för vinsterna hamnar på landstingen. Och då undrar jag liksom, varför finns det inte forskningsbidrag för clinical trials av läkemedel? Jo, troligtvis då för att det finns en slags skepsism från samhället att vi ska inte med skattepengar hjälpa läkemedelsföretagen till vinster. Och det skulle man ju behöva ändra på, men hur? Det får ni möjlighet att svara på alla tre. Men Anders Blank hade ändå ordet men jag tar alla tre samtidigt. Jag har två korta kommentarer först. För först så skulle jag säga, jag skulle jättegärna vilja rota i det här caset vi pratar om. För när jag hör dig, Björn, så känner jag att det här är ju så otroligt märkligt och komplext. För jag håller lite med dig. Det här finns ju. Det är inte att vi ska hitta på något som inte finns. Det är ju inte raketforskning där. Så någonstans är det, nu är jag ju
har jobbat statligt innan och jag liksom är ju då tjänsteman och kanske inte sitter på golvet i vården. Men det är någonting här som man skulle lära sig väldigt mycket av, varför det här inte går snabbare. Varför går det inte det här enklare? Varför upplever ni att ni får slåss så mycket mot alla tänkbara myndigheter? Så lära sig om det här caset tror jag är otroligt viktigt. Det andra för att komma tillbaka... Jag tror ingen här har någonting emot att ni diskuterar vidare. För jag känner att jag lär mig jättemycket av den här diskussionen. Sen tror jag mycket att man ska komma ihåg att vi pratar så mycket om företag i det här. Det är för att det är företagen, de forskande företagen har strukturen för att göra de kliniska prövningarna som extremt kostsamt, extremt komplicerat som vården inte har. Och då är det ju bra om man kan samarbeta även om det inte finns det kommersiella intresset, för företagen har den kompetensen, den strukturen och vet hur man gör. Problemet är ju om vi vill att det ska in i någon slags registreringsdokument någonstans, för det kostar hur mycket som helst och då finns inte ekonomiska incitamentet. Men kan man liksom hitta något annat sätt att komma fram till rekommendationen just det regulatoriska godkännandet i det här fallet? Och den tredje frågan som kom från publiken är så att det är ju faktiskt, det finns ju faktiskt offentliga pengar till kliniska prövningar. Det finns då, svensk behandlingsforskning, 500 miljoner kronor att söka. Det finns absolut, det sker redan idag mer än 80 kliniska prövningar varje år startas i Sverige som är icke-kommersiella. Så det är inte så att det här inte finns, och de är finansierade på något sätt, antingen av akademin, antingen av olika typer av samarbeten eller sånt. Sen kan vi gräva mer i det och se vad problemen sitter. Men det finns ju trots allt. Utmaningen är, det blir fortfarande inga godkända läkemedel av det. För någonstans måste man då samarbeta som det är idag med ett företag för att få den här registreringen. Och det tror jag vi tillsammans behöver jobba med. Hur hanterar vi det i ett land som Sverige? Som vill väldigt väl och har en hög ambitionsnivå. Björn? Det jag funderade över innan det var det här med vilket ansvar staten har här, alltså regeringen. För till skillnad från de frågorna som jag inledde med att prata om, metadonfrågan och sprutbytesfrågan, så är ju inte naloxonfrågan kontroversiell i några breda organisationskretsar i Sverige, utan det här är någonting som de organisationer som traditionellt brukar vara skeptiska mot skadebegränsning nu har omhuldat. Polisen är för detta. Riksförbundet Narkotikafritt samhälle är för detta. Alltså det finns inget större motstånd. Det som har likheten här med de tidigare frågorna, det är att staten har förhållit sig väldigt passiv och att man inte har drivit på här, utan att precis som i sprutbytesfrågan så har ansvaret för att driva fram detta hamnat på landsting i första hand. Va? Så att staten borde ju ta ett större ansvar för detta, kan jag tycka. Och speciellt när vi har haft en situation med ökande narkotikadödlighet under 10 års tid utan att det har kommit några rejäla initiativ från statligt håll. Anders, har du knackat på? Jag vill bara först svara på den frågan. Jag delar Björns uppfattning i den frågan, för det kom ju en statlig utredning för ett antal år sedan av Gerard Larsson kring missbruk generellt, och det även innefattade då alkoholmissbruk, men också ett stort antal fokusområden när det gäller narkotikapolitiken. Och den lade den förra regeringen i lådan, hände inte så mycket av det. Och den nuvarande regeringen har ju hittills inte heller gjort så väldigt mycket, kan man säga, i frågan någonstans. Och förhoppningen är ju att man verkligen inser att det här inte handlar om någon typ av juridik och polisiär verksamhet, utan det handlar om att förutsättningarna för att skapa värdighet och återgång till liv helt enkelt. Sen vill jag i den andra diskussionen kring, som handlar om läkemedel och landstingens roll kontra akademi och industrin, så tror jag att även om det här med svensk behandlingsforskning är ganska nytt ändå, det ska vi vara medvetna om, så det är inte så att det är inte så att vi pratar 10 år eller 15 år, utan och det är bra att det har kommit till stånd. Jag tror att det kan göra någonting. Men det man kan konstatera också, jag tror att den här pucken där vi har kommit överens med LIF för ett antal år sedan och SKL, är att man här ska ha en producentneutral obunden information och inte inga bjudresor och sånt. Det är jättebra. Men jag tror också att nu måste vi ta nästa steg här, att vi måste släppa beröringsskräcken till industrin någonstans. Det finns fortfarande inom ramen för det rätt så mycket inom det offentliga, inom ramen för landstingskommunal verksamhet, en oro för att industrin ska tjäna några pengar på oss. Liksom, va? Och jag menar, man måste ju samtidigt förstå att om industrin ska överleva så måste de ju ha möjlighet att ha de pengarna för att vara den forskande läkemedelsindustrin. Det måste man vara medveten om. Jag tror att vi måste ha det samtalet lite mer brett och öppet någonstans och förstå olika rollerna. Och jag tror att den beröringsskräcken delvis har varit till
just för införandet av nya läkemedel. Inte så mycket kanske av läkemedel som finns som man eventuellt skulle kunna använda till andra produkter. Men jag tror att vi behöver få ett mycket djupare och öppet samtal kring de frågorna. Det låter framåtblickande, tycker jag, möjligt öppning till större dialog. Jag vill bara backa igen till Naloxon och nu gör Regionsgården den här ansökan, den här satsningen förhoppningsvis som kommer. Vad känner regeringen till? Vad har du haft för möjlighet att kommunicera och förankra den här lilla rundningen som faktiskt sker? Jag tror att vi inom kort kommer att säga att regeringen också tycker att detta är en viktig satsning. Mm. Ja, så. Jag förstår. Det är någonting som är under förhandling och nu på gång. Jag tror att, att vi kommer att se att regeringen kommer här under visa att ta ett initiativ när det gäller narkotikadödligheten i Sverige. Sen måste de på något sätt också presenteras. För det vi har hittills, tycker jag, delvis karaktäriserat svensk missbrukspolitik, alltså vårdpolitiken, då, har varit rätt mycket av utredningar. Rätt mycket av att utreda frågan. Och i väntan på det så har ju då samtidigt fler blivit narkomaner och till och med då dött. Mm. Och jag tror att det är inte det som egentligen det regeringsansvaret borde ligga på och det statliga ansvaret, utan de borde man med, det har varit så att många landsting och kommuner har gått före i det arbetet, och jag tycker också att man generellt borde bli ännu vassare från departementet. Mm. Om du bollar tillbaka igen till möjliga dörröppningar och samarbeten här. Hur ser ni på nästa steg i den här processen med Naloxon, Anders Blank? Mm. Vad går du härifrån nu och tänker att jag kanske borde prata med någon av mina medlemmar? Ja, jag har ju redan pratat med henne idag. Jag lärde mig jättemycket på det. Jag tror överhuvudtaget, min lärdom från hela den här diskussionen, utan att jag då inte är någon medicinsk expert och inte kan någonting om Naloxon som sådant, är just att här finns en brist. Vi har en brist här idag. Mm. Hur ska vi kunna kanalisera de här kraven, önskemålen, behoven som finns i vården på något vettigt sätt in i utvecklingen av befintliga substanser? För det systemet har vi inte, och det behöver vi hjälpas åt med. Så den är mer generellt. Sen tar jag med en massa saker praktiskt där. Vi behöver sätta oss ner och faktiskt förstå alla de hinder ni har mött. Och vad av det här kan vi bidra till? Vad ligger hos oss? Vad ligger i branschen? Och där får vi ta ett ansvar med att prata med våra generiska kollegor, för det är liksom, de måste vi också få med det här. Och det kan vi göra. Och vi på andra sidan ser ingen skillnad på industrin. Nej. Förstår du menar på FGL eller LIF? Alltså förstår du menar? Men det är stor skillnad. Man har helt olika uppdrag. Ja, pratar man här om samhällsuppdraget så måste man prata med de som har möjlighet att ta det. Då är det vi som får ta på oss den tröjan och inte våra kollegor som är kopierna, för de har inte den. Men det är precis detta vi vill ska hända när vi gör de här seminarierna i Almedalen, att det finns en öppning, en någonting händer och man känner att man kan faktiskt gå vidare i ett samtal som vi kanske inte har tid att göra här. Nu har vi några minuter kvar, men en möjlighet att ta vidare den här frågan. Då tänker jag så här, skulle Naloxon kunna vara ett läkemedel som öppnar dörren för att fler läkemedel som också ligger så att säga, i samma folla, samma problematik kring att inte vara lukrativa ekonomiskt, skulle kunna komma efter den här, om vi nu lyckas komma fram här. Vad säger du, Anders? Jag tror vi måste hitta en modell för att läkemedelsutvecklingen har ändrats. Jag tror att det här som är grejen. Idag finns det ett mycket större behov och mycket större önskemål från vårdens sida att diskutera hur vi bättre ska ta hand om de gamla substanserna. Det har inte vi upplevt förut. Förut har fokus varit på att ta fram det nya för det som inte är behandlingsbart. Nu ser utvecklingen annorlunda ut. Idag är det enkelt att ta fram en substans. Det gör man i labb. Det går hur fort som helst. Problemet är att dokumentera den. Försäkringskraven är enorma. Och det är där urskiljningen sker. Förut var problemet att det var svårt att ta fram substanser. När man väl gjorde det så var säkerhetskraven mycket mindre. Så vi måste ställa om där. Vi måste hitta ett annat sätt att ta hand om det här. Så vi lär oss av det här exemplet och går vidare. Det finns säkert många liknande. Även om detta handlar om liv och död på ett sätt som jag tror kanske inte alltid är närvarande. Så tror jag att det är lär av detta. Det tror jag. Men det är utmärkt att börja med något sånt som är så kritiskt verkligen som du säger på liv och död. Jag skulle gärna vilja ge möjlighet för en reflektion, sista reflektion från publiken om ni vill tillägga någonting. Ja, hej, Tommy Ringart heter jag. Jag är kommunikationschef på Roche Läkemedel. Jag vill bara understryka det Anders säger att det, jag tror inte det finns något innovativt läkemedelsföretag idag som inte vill vara del av den här dialogen, som inte vill ta sitt samhällsansvar förutom att vara innovativa och ta fram nya bra läkemedel. Och sen det tillägg också att jag menar, när ett nytt läkemedel är framme så är det ju också så att och finns på marknaden, så tar ju också läkemedelsföretagen ett ansvar i att göra uppföljningar så att vi ser om det finns oväntade biverkningar när väl läkemedlet kommer ut på klinikerna. Så att
vi har ett ansvarstagande för de produkter vi tar fram, även när det finns på marknaden. Tack så mycket. Henrik Thiessen som sitter i publiken nu, som har en mygga på sig och vinkar till ljudtekniker. Skulle du vilja säga någonting också utifrån det du har hört på scen, om du vill bara ställa dig upp lite kort? Så att teknikern vet att ja, den går igång, bara du står upp så är de med på vem du är. Du får gärna komma upp igen, för jag känner att du får gärna vara med på slutet här. Det du har hört här, vad tänker du? Umiddelbart tänker jag ju att det är en svensk dialog. Ja. Det är precis. Och det, alltså, den dialog har vi inte haft i Danmark överhuvudet, och det gör ju också att något av det vi gör blir väldigt okoordinerat och fruktligt att komma igenom med politiskt. Och jag har en det är ett hårt arbete att komma igenom till dem som träffar de endliga beslutningarna. Så på sin vis förstår jag den tanke med att man laver grundläggande forskning innan man verkligen går ut. Men jag blev satt i en situation där jag skulle lösa ett problem som hette dödsfall. Och vi falt över ett amerikanskt produkt som senare visade sig att det kunde vi skaffa i Europa. Och så är vi liksom blivit löpet. Det går för långsamt. Det går faktiskt mycket hurtigt lige i ögonblicket. För i de amerikanska läkemedelsfirmor utvecklar nya produkter nu som är 10-20 gånger starkare än det produkt vi har i Danmark som är 1 milligram per milliliter. Så har vi nu produkter som är 10-20 milligram per milliliter. Och det är den vi ska ned på, för vi må inte spröjta mer än 0,1 milliliter. Nu blir det lite tekniskt, men vi ska ha 0,1 milliliter upp i näsen, för ellers löper den ut igen. Och det ska vi ha ett starkt produkt till, och det blir kun producerat ganska få steder i världen. Och det är det där är det stora problemet, att vi har inte naloxonproduktion i hela världen. Vi har naloxonproduktion hos 2 producenter, tror jag. När jag sa långsamt så tänkte jag mer din reflektion på det som händer i Sverige. Att den processen har gått tidigare gått lite långsamt. Ja, men nu händer det någonting. Men alltså, det har varit en eventlig dialog. Vi sidder i København och säger att de är så långsamma i Sverige. Men på den andra sidan så tror jag att vi upplever clashet mellan 2 olika kulturer på tvärs av Öresund. För vi har svenskar som tar till København och köper rusmedel och har svårt med att vara i behandling i Skåne. Men på den andra sidan har vi också måske gjort det hela lite för löst. Så ting tar tid. Och jag vet inte, alltså nu endte vi med att vara förhållsvis hurtiga. Men det är trots allt kun 4 kommuner ut av 98 kommuner i Danmark som har det här. Så hurtigt är vi heller. Vi har fortsatt mycket arbete att göra också i Danmark. Ja, det är klart. Björn, har slutord från dig. Hur känner du inför fortsatt följande av den här processen utifrån ett forskarperspektiv? Jag tror att inom inte allt för lång framtid så kommer vi ha detta på plats i Sverige. Men det är, för mig som samhällsvetare så är det intressant, och som engagerad medborgare tycker jag det är deprimerande att det ska ta så lång tid med att införa den här typen av åtgärder i Sverige. Och detta är ju inte det första exemplet, utan det finns ju mängder av liknande exempel på narkotikapolitiska innovationer eller beprövade metoder som inte införs för att vi är för fega. Kan du på något sätt i din roll som engagerad i detta på något sätt vara med och puffa på? Ja, alltså nu är jag ju som sagt inte läkemedelsforskare, men jag har ju varit i kontakt bland annat med polisen för att efterhöra om de är intresserade av detta, för det är ju inte bara i missbruksmiljöerna som ett sånt här läkemedel skulle kunna fylla en viktig roll, utan man skulle ju även kunna förse poliser med det, väktare, ordningsvakter som ofta är först på plats vid överdoser i offentliga miljöer. Och jag vet att det finns ett stort intresse från polisen också om att utrustas med det här. Det kanske skulle kunna vara min roll i detta. Att jag skulle kunna bidra med dina
förbindelser, så att säga, dina tankar. Mm. Det känns som att det finns ett stort engagemang, och jag är övertygad att när jag tittar ut i publiken här så finns det också en rätt så stor otålighet, är det så? Mm. Det finns många anhöriga som vill ha detta på plats. Det finns många engagerade föreningar här som representerar det, övertygade om, som också vill ha detta på plats, vars medlemmar är drabbade av att förvänta. Med det här slutorden så känner jag att vi har stött och blött detta lite grann. Mm. Vi behöver prata mer om det. Mm. Och ni två kommer att prata mer om det. Det verkar vara rätt så övertygad om att det kommer att göra. Och Björn kommer att följa detta och knuffa på så mycket du kan. Mm. Och Henrik, du följer detta från Dansk Horisont. Mm. Och jag är övertygad om att ni också kan ha någon form av dialog där det finns möjligheter att hitta snabbare vägar framåt utifrån olika erfarenheter. Mm. Stort tack för att ni kom. Tack till publiken som lyssnade. Tack. Tack, Anders.